lite tyst på er. Så, jag vill börja med att säga att det är väldigt tråkigt att vara här. Va? Självklart skulle jag hellre vara där hos er. Självklart skulle jag hellre vara där hos er. Skål på dig! Och läget! Nu får du dingla lampkronan, har du längtat efter.